Jag står nu här med segrare utav Ulricehamn Ladies Open 2017, Lina Boqvist, grattis! Tack så mycket! Ja. Du var ju ledande redan igår, både efter första och andra ronden. Hur gick tankarna inför dagens start? Det var faktiskt inte så många tankar. Det var att hålla sig till min gameplan som jag haft hela helgen och det funkade. Hur kände du att spelet satt idag? Det var tufft idag, mycket snurrande vindar och det blev en helt annan golfbana, men jag tycker ändå att jag kämpade på bra och höll hela vägen in. Om du tar oss lite igenom dagen, hur skulle du beskriva ditt spel och var något hål som var mer speciellt idag? Jag tycker första hålet i öppningen, börja med bara, det kändes jättebra. Liksom redan där var tre slag före och liksom jag höll det hela vägen in och slutade med 4 slags ledning. Så det var en ganska viktig öppningsmässa. Och vilket hål var du kände på att jag kan ta hem hela det här? Det kände jag redan på första start, att den här ska jag vinna. Det här är liksom min tävling och jag höll hela vägen in. Vad tycker du överlag om evenemanget här på Ulricehamn? Fantastisk tävling och som jag sa på prisutdelningen att det är den bästa arrangerande Swedish Golf Tour-tävlingen jag har spelat hittills sedan mitt proffsliv började. Så den har varit fantastiskt bra. Och vad väntar dig nu de kommande veckorna? Nu blir det midsommar hemma, en träningsvecka och sen åker jag till Thailand för att spela Ladies Open Tour 6-9 juli. Gött! Du önskar Swedish Golf Tour dig lycka till och grattis än en gång! Tack så mycket! Idag.